här alltså, vilket ställe! Unbelievable. Oh, look. Oh, this is what's called the anaconda section. This is in some way better than yesterday. Oh, yes. A lot better. Yeah, I'm not better.
börjar göra ont i både baken och händerna. Ja. Alltså händerna, vet du. Men han gör ju det. Oh, my hands. Höjden nu är 3700 meter och vägen är skakig. Det gör ont överallt. Baken, händerna och knäna. Sitta. Vi är görtrött. Janne, hur mår du, Janne? Jag är faktiskt trött. Ja. Speciellt i ryggen och händerna och arslet. Ja, ja. Jobbigt. Och knäna då? Nej, ingen fara. Nej. Men här får vi mat nu, så att nu pignar vi till sen. Ja, vi är inte trött så, utan det är bara det att det här gör ont, alltså, att cykla. Vi har cyklat i 1,5 timme ungefär på en fruktansvärd väg, alltså, på downhillcyklar. Och jag vet inte hur sträckan vi har kvar, men det kan vara en mil kanske. Och vi har 8-12% normalt i sluttningarna. Och fullt i grov sten och grus. Och Atlas Copco. Fortfarande Volvo. Jag tror det är vägs ände dit vi kommer. Undrar om vattnet har gått upp. Det kan det säkert göra, så när det är riktigt jävligt. Nu ser du att nu är det fan ingen landsväg kvar. Nu är vi uppe. Det är det värsta jag gjort. Där nere åker vi.